Ja, nu har vi fotbollsskola tillsammans med Östra Deje här och vi är 113 barn som kör i år. Och det är lite kul för vi har väl lögget på en 50-60 några år nu då. Men nu är vi uppe där vi brukar vara på runt lite drygt 100. Det är kul. Fotbollen på frammarsch och förstå. Ja, jag hoppas ju det. Dels då med att vi pratar på konstgräs här på Ängeby som alla fyra föreningar ska kunna få nytta av. Och så att vi kan förlänga säsongerna och kunna träna lite. Eller ja, så att ungdomarna har chansen till att träna fotboll. På vintern här så är det ju, då är det ju innebandy och hockey som gäller och så. Så att vi vill komma in på den delen också. Och jag tror barna skulle också vilja spela lite mer fotboll. Om de kan. Hur ser det ut då med konstgräs här då? Är ni mitt i process eller? Ja, vad jag vet så har vi ju fått arvsfondspengar. Men de får vi ju inte förrän bygget är igång och så där. Så att nu försöker vi jaga pengar för den andra ställen. Då, för det täcker ju inte allt då, tyvärr. Så att, och sen så vill vi ju då kanske ha lite värme i den då. Så att vi kan ja, kanske köra nästan hela året där. Häftigt om det blir så alltså. Hur många lag har ni i föreningen? Vi har 8 ungdomslag som aktivt spelar matcher och så. Sen har vi även 3 ungdomslag som tränar en gång i vecka och leker. Vi kallar det för, hockeyn kallar det för lek på is och vi kallar det på ungefär lite lek på gräs. Och sen så har vi ett B-lag och ett A-lag då, som spelar. Det är som 4 och det är som 6. Så att det är ganska bra. Det är en åldersgrupp och det är 01 då, som det är bom då. Men vi har väl någon 01 på dispens då, i de andra lagarna. Så att det är lite kul tycker jag att det rör sig. Det är en större grej på gång här i Forså också, hemvandrardagen, den största per år, på varje år, då. Ja. 16 juli, och det är du laddad för. Ja, verkligen, och där har vi ju liksom haft fotboll här hela dagen med massa veteraner, folk kommer hit igen och får uppleva Ängeby ännu en gång. Och sen så på kvällen är det fest i parken där också kommer hit jättemånga hemvändare som träffar gamla klasskompisar. Ja, festkompisar, ja, allt möjligt och gamla fotbollskompisar och hockeykompisar, så att nej, det, vi har lyckats ganska bra tycker jag. Och nu i år är det ju Lasse Stefans igen och de bidrar ju jämt till att höja det här och sen är det ju 250 kilo kärlek och sen så är det visst jag och Karlan och brorsan som ska showa lite också på förfesten. Mm, den där är ju en jättegrej, men det är inte bara för forsaka folk utan det är ju det är en fest för vem som helst. Ja, verkligen. Men vi har liksom kallat det för hemvandrardagen för det är ju också kul att få hem alla hemvandrare. Sen kan man ha bott där i 2 år och man ska hit ändå. Det är så vi vill ha. Plus att det kommer vanligt, eller, ja, vanligt folk också, självklart. Vi fyller parken, det är vårt motto. Ja, Roger, vi är framför plan här och det här är ju hjärtat under dagen. Ja, det är det. Här kommer ju herrar och damer spela veteranmatcher då. Och det blir ju ja, hårda och lösa bataljer om vi säger så. Men nu något nytt i år är ju att vi kommer att ha discgolfklubben här för att visa på B-plan hur man kastar och träffar rätt i sådana här korgar. Och sen så har vi även för barnen nu tror jag vi har sådana här lite hoppborrar och grejer så att det kan bli lite action för dem också. Så att det här kan bli en riktig familjefest här den 16 då. Så att, det är lugnt på sidan men lite prestige på planerna. Ja, jo, men så är det ju. Alla vill ju vinna och de är beredda på att komma nu. Det är många baksidor som går, alltså låren och sånt då, så att de får ju tänka sig för. Men jag tycker ju också det är himla mycket folk som kommer hit för att titta på gamla stjärnor som Fimpen och gänget och så va. Men sen så även nu då, om vi bygger på här nu med att barn kan komma hit och leka så kan det bli en riktig familjeengagemang eller arrangemang det här. Det är det du vill på dagen. Ja, självklart. Och sen byggs allt ihop för att det blir jättemycket folk där inne i parken. Du är den vän som alla drömmer om att få. Du är just en man som... Ja, Peter Utenberg, vi är inne i parken här i Forshaga nu. Du kan väl berätta, det är du som är mannen bakom det lite grann. Ja, från början så var det med att vi ville göra något arrangemang för att det skulle hända något roligt för kommunens invånare. Och det har ju blivit väldigt populärt det här för att det är mycket folk som har bott i kommun tidigare som planerar semester. Så folk ringer mig under hösten och frågar när hemvändarlagen är för att de håller på att planera sina semester. Och folk som jobbar i Forså ringer och undrar när det ligger för att de slåss om att få vara lediga den här helgen. Men du tycker också att det ska komma folk utifrån, för det är ju en jättefest du bjuder på. Det här är ju en fest inte bara för hemvändare och för kommunens invånare, utan det är ju för alla som är välkomna hit. Och det kommer ju en hel del, både norrmän och
från andra ställen runt i Sverige. Och det är väl framförallt Lasse Stefan som drar folk och lockar. Lasse Stefan spelar där inne då. Och bakom oss här åt andra hållet, där spelar 250 kilo kärlek. Ja, Lasse Stefan har ju dansbanan. Och den är ju välfylld när de är här. Så att vi får bygga extra dansbana på sidan för att det ska räcka till. Och sen så bygger vi upp en extra scen för 250 kilo kärlek som uppträder i år. Som spelar i pausen när Lasse Stefans har ett litet break. Samma gång här på sidan kommer du ha ett, där kommer det förfesten att vara. Ja, vi har ju en förfest som börjar klockan 18.00 till 20. Där vi har 200 besökare som kommer och det är lite underhållning och överraskningar som är under det här. Så att det har blivit ett väldigt populärt inslag. Under de två timmarna så är det lite rabatterat också. Ja, det är lite förfestpriser så att det är väl också ganska populärt, antar jag. Men är det en happening och jag vet att du hade 2000 inne förra året här? Ja, mycket beror ju på vädret, men vi hoppas ju att vi ska kunna få samma antal besökare även i år. Och gärna några till? Det hoppas vi. Varför ska man åka till Forshaga här 16 juli och dels med fotboll och alltihopa och så med den här klon här då, dels som kanske inte vill gå på fotboll, det räcker ju att man kommer hit då. Ja, och sen så är det ju det att vi har ju alltid fint väder på hemvändardagen så att det bidrar väl också. Och man hör ju folk, det här är ju för många årets stora händelse i Forshaga liksom, för det planeras förfester både till höger och vänster så det är inte bara liksom i här som det är förfest i parken. Det går att köpa biljett för köp till festen här, men det går att köpa på dörren också när man kommer. Ja, till själva arrangemanget den kvällen så finns det ju möjlighet att köpa förköpsbiljett och den kostar 220 kronor. Och betalar man i entrén så kostar det 270. Det här får man ju tänka många år tillbaka, det här med park och så där. Det är inte så stort idag som det har varit, men här är det stort. Ja, parken här är ju, de som driver parken har ju gjort ett jättejobb och med små medel så förbättrar de hela tiden. Och så jag är jätteimponerad över det jobbet som de gör. Fyll parken? Ja, det får vi hoppas att vi kan göra. Och det är lite kul för att många, alla som kommer hit och spelar tycker att det är en så mysig park som vi har här i Forshaga. Så att, hoppas jag alla uppskattar. Ja, Roger, du ska vara med och bjuda på lite show också för det här i parken på förfesten. Ja, vi har väl hållit på med allsång, verkar ju folk gilla. Mikrofoner gillar de väldigt. Det är nästan så de ibland rycker de i näven på en, som sagt. Så att, det har varit väldigt lyckat. Lite enkel allsång. Vi har lite musik på och så sjunger vi med helt enkelt. Och det brukar folk gilla. Och det, ja, det blir drag bland borden här. Allt öppet till... Ja, kafeterian är öppen och även här är det pilkastning och det är chokladhjul och det är ölförsäljning och det är korvförsäljning och sådär. Och här brukar det ju vara mat och lite hamburgare och sånt. Och, ja, som sagt, så det händer något lite överallt. Vi har ett fototält där en står och plåtar folk och så kommer de kanske inte ihåg att de har varit här, men det ser de sen. Alltid klackarna i taket och god stämning. Ja, det har varit helt underbart. Förra året så hade han lånat hattar så vi fick spöka ut oss lite när vi tog kort också. Så det var riktigt uppskattat. Var det tomhet så stor och helt.